Ja, hej på er alla igen. Idag så har jag en spännande historia att berätta och en upplevelse då. Igår onsdag då så var jag på auktion på Uppsala auktionskammare på Nybrogatan här i Stockholm, och här sålde man då bland alla antikviteter och så vidare en fantastisk guldmedalj då från Gustav II Adolf. Ett emaljerat arbete då, som de här medaljerna är då alltid gjutna och efterarbetade, ciselerade, graverade, och i det här fallet var den också emaljerad. Och det som var, gjorde den här medaljen då extra intressant var att den hade kunglig proveniens. Det fanns också ett tillhörande, jag kan visa en bild ur auktionskatalogen, det fanns också ett tillhörande medaljetui handgjort då, som var stämplat med Gustav den femte då i den här, så man har då tillverkat ett speciellt transport- eller förvaringsetui, ett gåvoetui till den här fantastiska klenoden då. Och jag kommer då att ta er med på den här auktionen då, där jag själv var budgivare hela vägen upp. Jag köpte inte medaljen, men jag bjöd upp den en bra bit då. Det här är en klenod som bjuds ut, objekt av det här slaget bjuds ut väldigt, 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 väldigt sällan då. Och så att objektet i sig själv, en guldmedalj från Gustav II Adolf i den här storleken då, 44 mm, en vikt på 44,7 gram. Motsvarar väl ungefär 14-15 dukater då. Men med tillhörande presentationsetui då, och med proveniens kung Gustav den femte då. Så den här medaljen har ju då ingått i kungens medaljsamling, och troligtvis, man var lite förtegen då på auktionsfirman och berätta exakt liksom bakomliggande omständigheter då, men högst troligt då så har kungen själv givit den här som gåva till någon annan närstående i kungahuset. För så mycket lät man antyda i alla fall, att mottagaren var av samma kaliber då som kungen själv. Och det borde ju rimligtvis då vara väldigt nära då, va. Proveniensen då skulle ju följa objektet, så köparen av det här objektet har erhållit den här provenienskedjan också då, vilket är väldigt värdefullt för det här objektet då. Och som sagt, det här är också första videon som jag gör då med ett videoredigeringsprogram då. Så jag kommer klippa in lite bilder och lite sekvenser och så vidare då, för att illustrera det här lite bättre. Och jag kommer då att vara med under hela auktionsbudgivningen då. Det är jag som står i bakgrunden och filmar och bjuder. Auktionsobjektet då hade ju ett väldigt, väldigt försiktigt utrop, värderingspris på 60 till 80 000 kronor. Skrattretande lågt, men man säger från auktionssidan att det är våran policy att det ska vara väldigt låga attraktiva utropspriser då. Och från kundtjänst då så startade man då budgivningen på 230 000, och det innebär ju att det fanns minst två skriftliga anbudsgivare då. En på troligtvis 220 000, en på 230 000. Man bjuder med 10 000 kronors intervall då. Och jag var med som enda budgivare i salen då och bjöd först mot de skriftliga budgivarna, men och därefter mot telefonbudgivare, och det var nog minst två telefonbudgivare med, och så de gick i olika etapper då. Jag tror att den ena telefonbudgivaren slutade buda då runt 400 000, 410 000 då, och själv så slutade jag bjuda på 520 000 kronor då. Och det här objektet klubbades slutligen då för 540 000 kronor till en telefonbudgivare då. Och med köpa provision 22% så landar det här då på, vi ska se vad vi landar på, 520. Köpa provisionen var då 22% gånger 1,22, 600, vad sa vi, 540 gånger 1,22. Ja, 660 000 kronor då landat och klart. Och
Och när jag pratade då med Knutsson då innan auktionen, så var min bedömning att det här objektet mycket väl skulle kunna säljas för ungefär 10 gånger utrop. Och det nådde nästan 10 gånger utrop då. Det, i vart fall så blev det 10 gånger utrop med köpaprovision då, va? Och vilket visar då på att marknaden finns där och reagerar på den här typen av objekt, och i någon bemärkelse är det här fortfarande billigt, och även om det är väldigt mycket pengar. Det här är ett unikt helobjekt med presentationsetui med kunglig proveniens, så att det är bara att gratulera till köparen. Och nu kommer jag då ta med in från Nybrogatan och in i Uppsala auktionsverks auktionslokaler, vidare till montern där jag kommer att visa medaljen, och sen slutligen in i auktionssalen där ni får se hela budgivningen då och hur den klubbas då slutligen för 540 000 kronor då. Okej, okay. Så eller varsågod, nu kommer resterande filmen här då. Okej, okay. Tack ska ni ha.
Tack så jättemycket alla inblandade. 546.